Nu kommer det komma. 1, 2, 3! Det är lite som i Husby, man skulle hoppa eld på det. Det är jävla bra för dem. Ja, det kommer in där.
Men den ser ut som en krona eller fyra. Ja, kolla. Prinsesskrona. Ja. Nu blir det en krona. Kolla här då.